Brukar du ha bra koll på nycklarna? Ja, jag har blivit bättre med åren på att ha koll på dem. Förr tappade jag dem jämt. Okej. Du, vi ska göra en grej där du bara kommer att behöva koncentrera dig på två stycken nycklar. En som är gjord i mässing och en som är blank. Vi kan kalla det för liksom silver. Silver, ja. Japp. Din uppgift kommer att vara alldeles strax att hålla reda på var nycklarna är någonstans, i vilken hand respektive nyckel är. Vi gör det här väldigt, väldigt långsamt till att börja med. Ja. Sjukt långsamt. Ja. Vi gör så här då. Okej. Mm. Okej, vad skulle du säga att mässingsnyckeln är nu? Nu är det jättelätt. Där. Ja, precis. Nu, vi börjar börja nu. Ja. Men vi har redan börjat. Ja, men vad fan! Och då är det innebär att den där naturligtvis. Ja, men. Nej! Hur gick det till? Lisa, om du håller fram din hand. Och om du stänger handen om nycklarna. Ja. Okej. Du får välja mässing eller silver. Mässing tror jag. Mässing? Ja, jag tror okay. Jag är mässing. Ja, om du slappnar av lite så... Ska jag slappna av? Ja, bara så att jag kan ta ut mässingsnyckeln då. Så där någonting. Funkar det? Ja. Okej, okay. Och så håller du hårt om... Ja. Nyckeln. Vi gör så här nu att du kommer verkligen få se exakt när det händer. Mm. Gör det här extremt långsamt nu. Är du med? Mm. Ja, oh, fan. Aldrig. Vilket borde innebära att du har... Öppnar den. Okej. Du får aldrig hålla koll på mina nycklar i alla fall. Om jag har silvernyckeln, ja. Då borde du ha... Alltså jag har inte... Jag fattar ingenting. Jag höll fast vid den. Nej, men jag är... Men det är en kombination av att du är magisk och nycklarna, eller hur? Alltså, ja. Det finns ju något spel mellan de nycklarna också. Och att, eller är det på vanliga? Och att Erik är magisk. Ja, jo. Nej, det är vanliga nycklar. Okej. Men, okej, så det är... Men vad fan? Trollerinycklar. Mm. Sånt här är obehagligt. För ja, nu vet man inte vad ens klocka är, liksom. Alltså jag hatar det och älskar det på samma gång. Nej men det, jag kan inte. Just det här, jag får panik när jag, liksom, när jag plötsligt har kontroll över det. Då tror man att man plötsligt inte är en del av det. Men nej, jag fattar ingenting. Ni borde vara så grymma ficktjuvar liksom. Hade jag varit så grym som jag, då hade jag varit ficktjuv istället för sångare. Alltså. Det kan jag säga direkt. Det är mycket mer spännande. Jag kan tycka att jag liksom försöker... Man försöker fokusera på det han inte... Man tror att han inte vill fokusera på, men så går det inte. Och jag tänkte bara verkligen så här, jag håller den här. Den rörde sig inte fläcken. Nej men alltså... Jag kommer aldrig kunna lita på någonting mer i hela mitt liv. Ni har förstört min hjärna. Grattis. Tack ska du ha. Bruno på Ljung.